Lektion 1. Strandplaner. Jag kan inte vänta med att utforska de pittoreska städerna. Absolut. De är fulla av karaktär och charm. Och jag ser fram emot att koppla av på stranden. En perfekt plan. Stranden kan vara så föryngrande. Finns det några speciella stränder du rekommenderar? Definitivt kolla in de lugna stränderna bort från folkmassorna. Jag älskar ljudet av det. Lugna omgivningar är idealiska. Jag håller med. Det möjliggör ordentlig avkoppling och njutning. Jag kommer att se till att lägga till dem i min resplan. Lektion 2. Matval. Till lunch tror jag att jag ska gå med kalkonsmörgåsen. Det låter som ett bra val. Det är alltid tillfredsställande. Vad sägs om dig? Vad kommer du att ha? Jag funderar på en sallad. Något lätt och uppfriskande. En sallad är ett hälsosamt val. Lägger du något speciellt i det? Jag kan lägga till feta och några valnötter för extra smak. Åh, det låter gott. Tack. Kombinationen är förtjusande. Jag måste prova det nästa gång. Lektion 3. Kvinnors idrottshistoria. Jag har funderat på de utmaningar som kvinnliga idrottare står inför. Ja. Kvinnor inom idrotten har gjort betydande framsteg under årtiondena. Billie Jean King och Martina Navratilova sticker ut i historien. Absolut. De har varit pionjärer för kvinnor inom idrotten. Deras engagemang och talang förändrade uppfattningarna oerhört. Det är inspirerande att se hur långt kvinnoidrott har kommit. Det finns dock fortfarande mycket arbete att göra. Definitivt. Att säkerställa jämställdhet inom idrotten är avgörande. Vi måste fortsätta att stödja kvinnliga idrottare på alla sätt. Lektion 4. Oväntade inköp. Jag köpte impulsivt en ny gadget förra veckan. Åh, verkligen. Vad köpte du? En snygg mixer. Jag trodde att det skulle förändra mitt matlagningsspel. Det låter spännande. Har du använt det än? Inte än, men jag hoppas att det lever upp till hypen. Se till att du tar dig tid att överväga dess funktioner. Du har rätt. Jag ska inte skynda mig på nya inköp. Exakt. Att ta tid kan förhindra ånger senare. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida shoppingresor. Lektion 5. Att njuta av nuet. Jag tänker på det som dyker upp alldeles för ofta. Ja, det är lätt att fastna i framtida bekymmer. Jag tar mig inte tid att njuta av den dag jag lever i. Det är viktigt att uppskatta nuet. Hur lyckas du hålla dig jordad? Jag övar tacksamhet dagligen. Det hjälper mig att fokusera på det goda. Det är en bra teknik. Jag borde prova det också. Du kommer att finna glädje i de små sakerna omkring dig. Jag kommer att göra en bättre ansträngning för att omfamna nuet. Lektion 6. Regeringens fokus. Jag hoppas definitivt att den nya regeringen fokuserar på att ta itu med de pressande frågor som vårt land står inför. Det är ett rättvist hopp. Vilka frågor berör dig mest? Jag anser att hälso- och sjukvård bör ha högsta prioritet. Ja, prisvärd sjukvård är avgörande för alla. Och utbildningsreformer är lika viktiga, tror du inte? Absolut. Att investera i utbildning formar framtiden. Jag skulle också vilja se mer stöd för mentalhälsoinitiativ.
Mental hälsomedvetenhet är avgörande för det allmänna välbefinnandet. Det ska bli intressant att se hur de planerar att ta itu med dessa utmaningar. Lektion 7. Utforska kanaler. Jag skulle gärna vilja utforska stadens kanaler. På så sätt kan vi se en annan sida av staden. Det låter som en unik upplevelse. Känner du till några turer? Ja. Det finns guidade båtturer som ger intressant historia. Så härligt! Vad sägs om boende? Finns det några förslag? Det finns charmiga hotell vid vattnet i närheten. Det låter perfekt. Jag hoppas att de har fantastiska vyer. De flesta gör det. Du kommer att njuta av att vakna upp till vacker natur. Jag kommer definitivt att titta på att boka en plats snart. Lektion 8. Cabin Retreat. Låt oss leta efter närliggande stugor för vår tillflyktsort. Det låter förtjusande. En mysig stuga skulle vara perfekt. Ska vi kolla väderprognosen innan bokning? Ja! Det hjälper oss att planera våra aktiviteter klokt. Jag vill inte hamna i oväntat regn. Håller med! En solig helg låter perfekt för oss. Jag hoppas att det finns stugor tillgängliga. Jag kommer att söka online och hitta några alternativ för oss. Låter som en plan. Jag kan inte vänta på reträtten. Lektion 9. Muffin eller scone. Jag slits mellan en blåbärsmuffin och en hallonscone. Båda låter läckra. Vilken föredrar du? Det är dilemmat. Jag njuter av båda smakerna. Kanske kan du prova en av var och en. Det är en lysande idé. Varför inte njuta av båda? Exakt. Unna dig själv när du kan. Jag kommer säkert att ta det rådet. Maten är alltid roligare när den delas också. Det är sant. Jag kommer att ta med mina godsaker att dela med dig. Lektion 10. Marknadsföringsinsikter. Hallå där! Deltog du på affärsseminariet förra veckan? Ja, det gjorde jag. Det var ganska insiktsfullt. Jag tyckte att talarna var mycket engagerande. Jag håller med. De delade fascinerande marknadsföringsstrategier. Tyckte du några speciella råd användbara? Ja, segmentet om digitala marknadsföringstrender var ögonöppnande. Jag noterade det också. Det är avgörande för vår tillväxt. Jag kommer att försöka implementera dessa strategier i mitt arbete. Samma här. Det känns skönt att få ny kunskap. Lektion 11. Utbildning och lärande. Universiteten i södra USA byggde oöverträffade inlärningscentra. Ja, de har också fokuserat på öppna offentliga skolor för alla. Det är inspirerande att se utbildning prioriteras. Utbildning är en grundläggande rättighet. Alla förtjänar tillgång. Jag undrar ofta hur utbildningssystemen skiljer sig åt mellan länderna. Det skulle vara en intressant jämförelse att utforska. Har du besökt några internationella skolor? Inte än, men jag skulle gärna vilja lära mig mer om dem. Kanske kan vi samla information tillsammans. Lektion 12. Fördelarna med samarbete. Utmärkt! Jag tror att samarbete kan gynna båda våra organisationer. Jag håller helt med. Att arbeta tillsammans leder ofta till framgång. Hur ser du för dig att detta partnerskap utvecklas? Vi kan kombinera våra resurser och expertis. Det låter lovande. Vad ska vara vårt första steg?
Jag föreslår att vi skisserar våra mål innan vi går vidare. En tydlig plan kommer säkert att hjälpa oss att navigera i alla utmaningar. Ja! Kommunikation kommer att vara avgörande under hela processen. Jag ser fram emot att skapa något fantastiskt tillsammans. Lektion 13. Historisk reflektion. I södra USA upphörde slaveriet på 1860-talet under inbördeskriget. Ja, det var en kritisk vändpunkt i historien. Det är svårt att tro hur nyligen det var. Verkligen! Vissa länder, som Brasilien, tog längre tid att avskaffa det. Det belyser verkligen den globala kampen för mänskliga rättigheter. Ja, och lärdomarna från historien informerar vår nutid. Vi måste fortsätta diskussionerna om jämställdhet idag. Absolut. Det finns fortfarande mycket arbete att göra. Medvetenhet och utbildning är avgörande för framsteg. Lektion 14. Betalningsmetoder. Självklart. Vi accepterar alla större kreditkort. Det är jättebra. Det gör betalningen bekväm för alla. Får jag få ditt kort, tack? Visst. Här är det. Tack. Detta kommer att bidra till att påskynda processen. Jag uppskattar hur smidigt det här är. Vi strävar efter att göra varje upplevelse trevlig. Det visar sig verkligen. Bra service gör hela skillnaden. Jag hoppas att du kommer tillbaka snart igen. Lektion 15. Bokningskrav. Om jag hittar en plats som uppfyller alla mina krav, bokar jag den. Det låter smart. Några specifika bekvämligheter du letar efter? Jag föredrar en lugn plats med utsikt. Det skulle verkligen förbättra din vistelse. Jag behöver också några grundläggande köksfaciliteter. Bra idé. Det låter dig förbereda dina måltider. Jag hoppas att jag hittar något som passar alla rutor. Du förtjänar en bekväm och trevlig vistelse. Tack! Jag kommer att börja min sökning direkt. Lektion 16. Musikens och konstens glädje. Jag njöt av att spela gitarr. Vad sägs om dig? Jag har alltid beundrat musiker. Hur kom du in i att spela? Det började som en hobby, men det blev snabbt min passion. Det är underbart. Har du komponerat några låtar? Ja, några texter här och där. Men de behöver arbete. Jag slår vad om att de är bättre än du tror. Tack! Vad sägs om dig? Har du utforskat några konstformer? Jag började nyligen måla. Det är ganska befriande. Målning låter härligt. Vad tycker du om att måla mest? Lektion 17. Förberedelser för invändningar. Slutligen har jag förberett svar på eventuella invändningar som de kan väcka. Det låter proaktivt. Vilken typ av invändningar förväntar du dig? Mest bekymmer om budget och tidslinje. Mycket vanliga problem. Hur kommer du att adressera dem? Jag planerar att presentera tydliga uppgifter och exempel för att stödja mina poäng. Denna strategi verkar effektiv. Det är viktigt att vara transparent. Exakt! Jag vill se till att alla känner sig hörda och förstådda. Du är på rätt väg. Kommunikation är nyckeln. Jag hoppas verkligen att det här mötet går bra. Lektion 18. Daglig övning. Jag börjar med 10 minuter om dagen och ökar gradvis till 20-30 minuter. Låter som en bra plan för förbättring. Vad övar du?
Jag jobbar med mina gitarrfärdigheter. Hur mäter du dina framsteg? Jag spelar in mig själv för att lyssna för förbättring av min teknik. Det är ett utmärkt sätt att spåra tillväxt. Ja, det hjälper till att identifiera områden där jag behöver mer fokus. Konsistens är nyckeln till att behärska alla färdigheter. Jag håller med. Jag kommer att utmana mig själv hela tiden. Lektion 19. Påverkan på sociala medier. Jag håller med. Deras användning av sociala medieplattformar är lovvärt. Ja, de engagerar sig framgångsrikt med en bred publik. Det är fascinerande hur snabbt information sprids nu för tiden. Verkligen. Sociala medier kan vara ett kraftfullt verktyg för anslutning. Jag undrar hur det påverkar människors uppfattning om varumärken. Det formar definitivt åsikter. Öppenhet är viktigt online. Det är sant. Autentiskt engagemang främjar förtroende. Företag måste lyssna på publikens behov. Absolut. Effektiv kommunikation är avgörande för tillväxt. Lektion 20. Matlagning tillsammans. Prova detta recept. Hur ska vi börja? Tja! Låt oss blanda mjöl, jäst och vatten först. Det låter enkelt nog. Ska jag mäta ingredienserna? Ja, exakta mätningar är avgörande för bakningens framgång. Ska vi låta det jäsa efter blandning? Exakt! Att ge det tid att stiga är viktigt för texturen. Hur länge behöver vi vänta? Ungefär 1 timme borde räcka. Perfekt! Jag kommer att förbereda de andra ingredienserna medan vi väntar. Lektion 21. Omfamna digital detox. Utan distraktioner kan vi verkligen njuta av vår omgivning. Det är just därför en digital detox är så fördelaktig. Jag tycker att det är uppfriskande att koppla ur en gång i taget. Jag också! Det gör att jag kan fokusera på det som betyder mest. Har du planerat en detoxdag snart? Jag tänker tillbringa en dag i naturen. Det låter perfekt. Naturen har en lugnande effekt. Absolut. Dessutom hjälper det att ladda kreativiteten. Jag kommer att överväga att följa med dig på din detoxdag. Lektion 22. En historisk debatt. I de västra delarna av USA fanns det betydande debatter. Ja, Lincoln höll flera berömda debatter mot en anhängare av slaveri. Det var ett avgörande ögonblick i historien. Verkligen, diskussionerna påverkade nationens framtid. Deras argument var kraftfulla och banbrytande. Det är fascinerande att studera hur sådana debatter formade samhället. Jag beundrar Lincolns engagemang för medborgerliga rättigheter. Han mötte stort motstånd men förblev orubblig i sin tro. Historien visar oss ofta vikten av mod i ledarskap. Lektion 23. Reseambitioner. Jag är upphetsad. Absolut. Jag har undersökt några destinationer. Det är fantastiskt. Var hade du i åtanke? Jag funderar på en naturskön kuststad. Låter härligt. Vad lockar dig till det området? Den hisnande utsikten och färska skaldjur är lockande. Du kan inte gå fel med kuststäder. Jag håller med. Havet har en så lugnande närvaro. Dessutom finns det ofta roliga aktiviteter att njuta av.
Jag kan inte vänta med att uppleva allt. Lektion 24. Dryckesalternativ. Till lunch skulle jag vilja beställa en flaska mousserande vatten. Det låter uppfriskande. Jag gillar också mousserande vatten. Det passar bra med många måltider. Några andra dryckesförslag. Vad sägs om att prova färsk limonad? Det är väldigt populärt. Det låter lockande. Jag älskar en god citrussmak. Vi kan till och med blanda det med lite mynta för en twist. Det skulle vara härligt. Ska vi beställa båda? Absolut. Variation är alltid en bra idé. Jag kan inte vänta med att njuta av vår måltid tillsammans. Lektion 25. Idrottsutmaningar och bidrag. Utmaningarna för idrotten har varit betydande under årtiondena. Ja, och anmärkningsvärda kvinnliga idrottare mötte många hinder. Billie Jean King till exempel gjorde en enorm inverkan. Verkligen, hon kämpade för lika rättigheter i idrotten. Martin Navratilova är en annan inspirerande figur. Absolut. Hennes bidrag till jämställdhet är anmärkningsvärda. Deras engagemang fortsätter att inspirera många idag. Jag hoppas att nästa generation lär sig av deras arv. Sådana pionjärer banade väg för framtida idrottare. Lektion 26. Trädgårdssamtal. Vilka typer av växter odlar du mest? Jag odlar främst örter och grönsaker i min trädgård. Det låter förtjusande. Vilka örter rekommenderar du för nybörjare? Basilika och rosmarin är bra val. De är lätta att hantera. Jag älskar att använda basilika i min matlagning. Vad sägs om grönsaker? Tomater och paprika är ganska givande. Jag har alltid velat odla tomater. Några tips? Ge dem mycket solljus och vattna dem regelbundet. Jag kommer definitivt att prova det. Färska tomater smakar otroligt. Lektion 27. Lägenhetsjakt. Jag stötte på en lägenhet med 3 sovrum att hyra i centrum. Verkligen, det låter intressant. Vad är priset? Det är $450 i månaden. Det är ganska rimligt för centrum. Vad sägs om bekvämligheterna? Här finns ett fitnesscenter och en tackterrass. Wow! Dessa funktioner skulle vara perfekta för sociala sammankomster. Jag trodde det också. Har du letat efter en plats att bo? Jag funderar på att flytta närmare jobbet. Det skulle spara tid. Låt mig veta om du behöver hjälp. Lektion 28. Dela intressanta berättelser. Jag tycker om att dela intressanta historier, men jag känner mig ibland rädd för att bli dömd. Jag förstår den rädslan. Att dela personliga erfarenheter kan vara skrämmande. Ja, det är svårt att vara sårbar. Ändå är det viktigt för anslutning. Absolut. Alla har en unik historia att berätta. Jag tänker ofta på de lärdomar jag kunde ge. Att dela dessa lektioner kan hjälpa andra att känna sig mindre ensamma. Jag uppskattar ditt perspektiv. Det uppmuntrar mig att öppna upp mer. Du borde. Dina erfarenheter kan inspirera någon. Tack. Jag kommer att försöka vara mer öppen i framtiden. Lektion 29. Gitarresa. Jag har spelat gitarr i ett halvår nu. Det är imponerande. Tar du lektioner eller lär du dig själv? Jag lär mig främst själv, men jag tittar ofta på online tutorials.
Det låter effektivt. Hur håller du dig motiverad? Jag sätter upp små mål, som att lära mig nya låtar. Det är en bra strategi. Vilken låt jobbar du på just nu? Jag försöker behärska Wonderwall. En klassiker. Det kommer att bli givande när du spikar det. Jag hoppas det. Jag kan inte vänta med att framföra den live. Lektion 30. Skönheten i Vermilion Lakes. För tusentals år sedan slog infödda läger vid Vermilion Lakes. Det är fascinerande. Vad vet du om deras livsstil? De levde harmoniskt med naturen och använde tillgängliga resurser. Det måste ha varit ett enklare sätt att leva. Ja, och de måste ha haft en djup koppling till landet. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras traditioner och kultur. Det finns många intressanta historiska platser att utforska där. Natur och historia tillsammans ger en berikande upplevelse. Vi borde planera ett besök för att verkligen uppskatta det. Lektion 31. Kontaktinformation. Kan jag få ditt kontaktnummer, tack? Självklart. Jag heter John Smith och mitt nummer är 555 till 1234. Tack! Detta gör det lättare att hålla kontakten. Absolut. Kommunikation är avgörande för alla samarbeten. Har du en e-postadress också? Ja, det är john.smith@email.com. Jättebra. Jag kommer snart att kontakta dig med detaljerna. Jag ser fram emot att höra från dig. Likaså. Det kommer att bli ett produktivt samarbete, tror jag. Lektion 32. Erbjuda stöd. Jag vet att de älskar dig och det här är en svår tid för dem. Ja, det är en svår tid för mig också. Men dessa saker har ett sätt att lösa sig själva. Det är sant. Jag uppskattar dina vänliga ord. Det hjälper till att ha stöd under utmanande tider. Jag håller helt med. Vänner gör allt lättare. Jag finns här för dig när du behöver prata. Tack! Det betyder mycket för mig. Låt oss navigera genom detta tillsammans. Lektion 33. Kaffe och bakverk. Absolut. Kaffet smakar fantastiskt här. Jag håller med. De serverar läckra bakverk också. Har du provat croissanterna? De är himmelska. Inte än, men jag tänker göra det. Vad mer erbjuder de? Deras muffins är också anmärkningsvärda. De är ganska fluffiga. Låter härligt. Jag älskar ett gott bakverk med mitt kaffe. Låt oss njuta tillsammans vid vårt nästa besök. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli en god bit. Att hitta bra ställen att äta är en av mina favoritsaker att göra. Lektion 34. Upplevelser av konstutställningar. Har du varit på många konstutställningar tidigare? Ja, jag försöker gå när jag kan. Det är beundransvärt. Vilken typ av konst tycker du mest om? Jag dras till samtida konst. Det väcker ofta tankar. Det tycker jag också är spännande. Vilken är din favoritutställning hittills? Den med interaktiva installationer var anmärkningsvärd. Det låter engagerande. Jag skulle gärna uppleva det. Du borde definitivt gå med mig nästa gång. Jag ska. Låter som en minnesvärd upplevelse. Lektion 35. Att göra bokningar.
Har du bestämt var vi ska bo för vår resa? Ja, jag har några alternativ i åtanke. Utmärkt. Kan jag hjälpa till med bokning? Visst, jag skulle uppskatta all hjälp du kan erbjuda. Jag ska börja granska de val jag hittade. Perfekt! Låt oss se till att vi har en bekväm vistelse. Jag håller med. Ett bra ställe att vila är viktigt för en bra resa. Jag skickar alternativen senare idag. Låter som en plan. Jag ser fram emot det.